Jonathan Clark har vi med oss här som jobbar på lagret ICA Karlhäll och alltså ingår i förhandlingsdelegationen. Kan du berätta lite, hur är stämningen i delegationen nu när ni har hållit på här ett tag? Ja, jag tycker att stämningen i det här lokalt, i det här rummet är ganska bra faktiskt. Det är bra gäng som trivs ihop och mycket diskussion har vi. Vad kommer det betyda nu då när vi går in i ett mer kritiskt fas här i avtalsförhandlingarna? Ja, det är klart det är bra att vi måste kunna hålla ihop i det här rummet och ha samma typ av åsikt och ställa bakom de krav vi har. Så nej, det är klart det är viktigt. Får du några frågor på jobbet om hur det går i förhandlingarna? Jag får meddela hela tiden genom mail och telefonsamtal. Men som sagt, man får inte diskutera vad vi pratar om i det här rummet.